Ja, i den här lådan har jag samlat något som vi på svenska kallar för spypåsar. Det finns säkert finare namn för det. Under min tid i Asien, så sista 10 åren, så reste jag ju väldigt mycket. Kom på då att på de här flygplanen så fanns det ju ofta då såna här påsar för den som blev åksjuk. Då blev det så att jag började plocka på mig det, och sedan sådana som reste med mig såg vad jag höll på med och de sa kan inte jag hjälpa dig? Så till slut så fick jag ju hela missionärskåren i Asien att samla på sådana här påsar och skicka till mig. Jag heter Kjell Bornefelt, pensionär, bor i Stora Mellösa utanför Örebro. Jag har varit missionär i Thailand, regionledare för Asien och Europa. Jag har varit studierektor på Örebro Missionsskola, och de sista åren var jag också biträdande missionsdirektor på Evangeliska Frikyrkan. Och jag är också en samlare. Det här är en blandning av allt möjligt. Jag vågar inte säga exakt hur många, men det är säkert en 400-500 olika påsar här då. Men det är ingenting. I Guinness rekordbok så står det om en kille som har närmare 4000 olika påsar. Air Sickness Bag Society. Och det är ju en mötesplats då för den som har 2 stycken av en då kan lämna in och byta bort den mot någon annan. Men jag har aldrig gjort det däremot. Nej, utan jag har bara försökt att samla själv med hjälp av vänner som reser. Grannen hade varit på semester i Turkiet och kom med en bag från TUI. Så det finns några som vet om vad jag håller på med. Alla kanske inte förstår det roliga i det, men jag tycker det är en kul grej. Och här är ett rum då jag har lite av mina samlingar. Massa stenar då som jag har samlat ifrån några olika öar runt om i världen. Själland i Danmark. Här har vi en annan sten. Ska vi se var den kommer ifrån. En ö i Adriatiska havet som heter Ugljan Island. Och den i min värld har numret Europa 170. Och det är kombinerat då med mitt intresse för fyrar. De här har jag köpt i Japan på såna här billiga affärer. För en 40 år sedan någonting som intresset liksom för detta med fyrar som finns antingen då på ensliga öar eller på utsatta platser liksom som har fascinerat mig. Det känns någonting där i med att fyren lyser där då. Jag kommer ihåg mina föräldrars sommarstuga, då såg vi Glommens fyr utanför Falkenberg. Och den började lysa på kvällen och den visade vägen för sjöfarten. Och jag har känt det att jag vill också vara en sån som visar på den säkra vägen i livet. Salt- och pepparkaren och det andra. Det kommer från en restaurang i Turkiet som på turkiska då heter Fener. Och det betyder fyren. Och en vän till mig, Willy Svan, också regionledare en gång i tiden, han besökte restaurangen och frågade innehavaren, kan jag inte få ta med mig de här till en vän som samlar på fyrar? Och det fick han. Ja, i det här lilla skåpet då så har jag samlat på små grejer som jag har hittat på olika platser runt om i världen. Allt ifrån Uzbekistan till Mosambik, till Cypern, till Italien, till Thailand, Afghanistan, Egypten, Österrike. Ja, jag tycker det kan vara roligt att ha som små minnen efter alla resor man har gjort. Vi hade ju en resa till Brasilien, vi som var regionledare, och vi möttes i nordöstra Brasilien, en stad som heter Fortaleza. Och jag hade ju då tittat på kartan att här i den här stan så finns det en fyr någonstans. Och jag pratade med de andra där och några skulle göra en utflykt och jag sa, kan vi inte åka till den här fyren? Så jag fick med mig några, men taxichauffören var väldigt tveksam att åka dit. Och jag förstod då att det var i ett slumområde där utlänningar kanske inte var helt säkra. Men vi fick i alla fall en taxichaufför att ställa upp och vi åkte dit in i det här slumområdet. Och uppe på en kulle så låg det en fyr och jag såg att det var en beväpnad vakt där uppe också då som vaktade det här. Och vi
gick ut taxin och dit upp och jag såg att det kom mycket folk och skulle titta på vad var som hände. Och vakten sa, ni ska inte vara här, det är farligt för er. Ja, men jag sa genom tolken, ja, men jag ska bara ta en bild på fyr och sen så åker vi. Och när vi går ner för trapporna och ser ner till taxin, då sitter den stackars taxichauffören där omgiven av människor. De står och bankar på taxin och jag vet inte vad de vill. Men vi lyckas ta oss in och komma därifrån utan att någon mer incident. Men det liksom skrämde väl upp oss lite då, att man får vara kanske lite försiktig ibland. Jag har då försökt att samla på små flaggor från olika länder som jag har besökt. Och det landar väl på 50-55, jag vet inte exakt, men det finns plats för fler om så skulle vara. Lettland är den senaste flaggan, förhoppningsvis inte den sista. Uppe i nordvästra Kina, här uppe i Urumqi. Och vi hittade den här kartan i affären, då frågade jag gubben där, men har du ingen karta med mina bokstäver på? Då sa han, hörru, om jag kommer hem till dig, har du en karta med kinesiska bokstäver? Och ett tag var jag väldigt mycket för att köpa vykort och sådär då med fyrar. Och här har jag då sorterat upp dem efter olika länder. Det här är franska fyrar, gamla bilder på fyrar. Särskilt då i Bretagne kan det vara väldigt utsatta platser där vågorna slår in över fyrarna ibland. Så jag har några tusentals bilder på fyrar så här då, som jag har köpt i affärer i olika delar av världen. Som jag sett i verkligheten. Någonstans mellan 100 och 150 kanske. Tagit mig till på olika platser. Jag har bott på några fyrar i Sverige där det finns möjlighet att övernatta och så har vi. Det har varit en upplevelse också då. Jag har ju släppt med mig också min radioutrustning och aktiverat radion då och pratat med folk när jag har suttit på fyren också. Så att det var två intressen som har liksom gått ihop på något sätt. I mitten på 60-talet då, när jag bodde i Borås, var inte så gammal, så blev jag lite fascinerad av detta att lyssna på först på utländska radiostationer. Men sedan hörde jag också att det fanns många privatpersoner då som var aktiva på olika radioband. Det är en som talar telegrafi, han säger, förstår du, hör du mig? Frågar han. En tysk ville pröva på själv, jag lärde mig telegrafi och avlade certifikatprov och fick en egen radiosignal. Och byggde själv faktiskt min första lilla radiosändare. Fiji, Lakshadweep utanför Indien, Nordpolen med ryssar, Kongo, Albanien. Det här kallas för en storcirkelkarta. Och på den då så sätter man då Sverige i jordens mitt. Så allting utgår ifrån Mellansverige kan man säga. Och då ser världen lite annorlunda ut än på de vanliga kartorna som man är van vid att titta på. Och här har vi då USA och Kanada. Och då ser du, ska du närmsta vägen till Kalifornien så åker du över Grönland och sneddar över Kanada och sedan dit. En ukrainare som har kommit till Bulgarien, han pratar med en italienare. En japanen, han bor på Hokkaido i norra Japan. Pratar med en svensk då, som bor i Eskilstuna någonstans. Det finns en kod och sen kan man, vill man veta exakt så kan man gå ut på nätet och se. Om jag skulle säga Sydney, Australien. Då säger jag VK3. Jag har pratat med många där. Det är ett intresse jag har att ständigt försöka hitta nya platser. Och den senaste ön som jag pratade med, det var en plats som heter Vanuatu som ligger mellan Nya Zeeland och Fiji. Så det är en kombination av många intressen. Här uppe då sitter den antennen som jag kan använda på 6 olika band. Och det sitter en motor där då som jag köpte någon gång för 30 år sedan som fortfarande funkar. Och den kan jag då vrida i olika, så den pekar åt olika håll i världen. Har du hört något SOS någon gång?
Ja, faktiskt. Det var Sverige då på 90-talet så då sa han som detta är ett nödrop. Han översätter till svenska. Jag är i Srebrenica och de kommer och anfaller oss. Jag vädjar om hjälp och jag ringde upp Nerikes Allehanda och till nyheterna och frågade vad är det som händer i Bosnien. Nej, vi vet ingenting, sa de. Det är ingenting. Men sen då kom det ju på nyheterna lite senare då att serberna då hade anfallit Srebrenica och det var ju en massaker där på människor. Men där satt det då en kille någonstans där och ropade ut och jag var en av dem som hörde detta då men blev inte tagen på allvar av media i Sverige. Det är väl det närmaste jag har kommit med ett nödrop. Jag växte ju upp i ett troende hem och i år är det 60 år sedan jag döptes som 15-åring. Och då kan man väl säga att jag på allvar ville vara en som blev en efterföljare. Jag har väl under många år kämpat kanske med att vara lite blyg och försagd och sådär. Men jag har ändå känt en längtan efter att få tjäna Gud i församlingen på olika sätt. Och 1968 åkte jag till min första bibelskola och ville åka ut och tjäna Gud i en församling. Och så har det liksom gått i olika steg. Och se detta då vad det betyder med en församlingsgemenskap. Men också detta med vad bön och hur viktigt det är liksom att finnas med i det inre livet i en församling också. Och när vi har varit utomlands så har vi haft bönegrupper som har bett för oss. Och det har ju betytt väldigt mycket för oss att veta att det finns människor i församlingar som också vill be för det internationella arbetet och för oss som deras missionärer. Och det är vi jättetacksamma för. En del är ju också vad vi kallar för aktiva troende kristna. Och det finns då speciella mötesplatser för kristna radioamatörer som vi möts. Innan mobilnäten var utbyggda i världen så hade ju många svenska missionärer då radioutrustning i till exempel Centralafrikanska republiken. Så jag pratade med flera av dem då, men idag så har ju mobilnäten tagit över på detta, internet och så vidare. Men det finns några entusiaster kvar som försöker göra det så svårt som möjligt och prata med andra den här vägen. Psaltaren 55 och vers 23. Kasta din börda på Herren, han ska hjälpa dig. Och den versen betyder mycket för mig, dels för att min morfar gav mig den en gång i ett sammanhang. Och sedan då detta att vi ibland måste göra ett aktivt val att lämna våra bekymmer, vår oro och det till Herren. Det är så lätt ibland att man kanske känner sig som ett offer. Det är alla andra som det är fel på. Men jag tror att vi måste lära oss detta, att vi får komma till Gud med det som tynger oss och liksom bara lämna det till honom. Och det har betytt mycket för mig att livet har inte alltid varit enkelt. Det har varit utmaningar och problem och ifrågasättande och kritik och sådär. Men jag har fått liksom av nåd försöka bara lämna det till Herren och få se hur han liksom reder ut saker och ting åt.